då insåg jag just, tror jag, fattat som är att livet är ingenting man kan ta för givet, att det kommer pågå hur länge som helst. Så om jag ska leva mitt liv och göra det jag innerst inne vill, så vill det till att jag gör det nu när jag har möjligheten att göra det. Så de grejerna händer lite samtidigt, och det är inte så länge sedan. Och jag har fortfarande såna påminnelser. Det är därför jag har såna här tatueringar. Andra brukar tatueringar som de kan dölja. Jag har dem så för att jag vill kunna se dem hela tiden och bli påmind om dem själv. Mm. Vad står de för då, de olika? Den här är en påminnelse om att när jag växte upp och hörde väldigt dåligt, så var jag lyckligt befriad från många människors bannor och tyckande och tänkande om vad jag borde och inte borde göra. Och det har jag förstått senare var ganska behagligt, nu när allt finns på skärmar och så, och allt når fram. Som påminner sig om att faktiskt slå dövörat till ibland och inse att det inte är andra som definierar mitt liv och vad jag är ämnad att göra, vad jag kan och inte göra. Och den här är en påminnelse om, vilket folk har svårt att tro, eftersom jag föreläser och syns ganska mycket, men det är ganska tryggt att göra det, för det gör jag det i en föreläsarroll och så vidare, och människor är på ganska tryggt avstånd. Jag ser dem där borta sittande, jag står här och kan fly när som helst. Men att till vardags så kan jag ibland tycka det är lite läskigt att gå ner i tunnelbanan eller sådär, och människor tittar och sådär. Men den påminner sig om att det är inte farligt att människor ser mig och att jag finns så. Du känner fortfarande att du behöver de här påminnelserna? Ja,